Hopp, hopp, älskar lekhus och stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort, hopp, hopp, hopp. Och gömma sig kan han, oj, oj. Uggleungen hopp hopp. Det regnar ute. Vem är det som tittar ut genom fönstret? Ser du det? Hej hopp hopp. Titta. Det faller vattendroppar från himlen. Himlen är mörkt, mörkt grå. Men Hack-Hack är inte rädd för regnet. Han är ute på promenad med sitt paraply. Vad vackert! Regnmolnen skingrar sig och himlen har blivit blå. Regnskuren är över. Hack-Hack, du kan fälla ihop ditt paraply. Åh, Hack-Hack har fått syn på mogna hallon. Plocka några. Du kan inte bära så många på din vinge. Oj, du tappar en. Den kan myran få. Hej, hej. Hopp, hopp har med sig ett paraply. Om man öppnar paraplyet och vänder på det så blir det... en korg för hallonen. Vad många goda, nyttiga bär. Ni kan bära hem dem, skölja dem och äta dem. Hack-Hack, det där är dina fotavtryck. Åh! Smutsigt! Nu måste Uggleungen och Hackspetten tvätta fötterna efter att ha gått på det blöta gräset. Bra gjort, små fåglar. Nu måste de torka fötterna. Paraplyet med hallonen kommer inte in genom dörren. Paraplyet är brett. Men dörren är smal. Varför inte hälla över hallonen i en skål? Var har du dina skålar, Hopp Hopp? Här är en. Tippa försiktigt paraplyet. Och häll hallonen i skålen. Håll i skålen, Hack-Hack. Hack-Hack torkar också av sina fötter. Skölj hallonen! Häll ur vattnet ur skålen. Ställ hallonen på bordet. Glöm inte att tvätta era vingar, små fåglar. Bra gjort, båda två.
smaklig måltid.